Nej, Manfred! Svenska YouTubers. Mm. Har du bra koll? Nej, det är en jävla aster. Det var inte det jag frågade, men okej. Okay. Vi kommer köra en liten quiz idag. Mm. Gissa YouTubern. Mm. Och då är det så här, det är bilder. Jag vet inte exakt vad det här kommer bestå, för det är inte jag som har gjort quizet, för att det är du och jag som ska tävla mot varandra. Men jag tror det är lite bilder, lite ljudgrejer, och ska vi gissa vilken YouTuber som gömmer sig i allt det här alltså. Det kommer vara dunderlätt. Ja, men man tror ju det. Vi kommer ta det direkt. Jag tror också det, för jag tycker ändå att jag har stenkoll på varenda YouTuber i Sverige. Alltså även de som har liksom 2000 prenumeranter tycker jag att jag kan. Kejo. Men, ja, men det är väl klart att du tar ja, Kejo. Den är ju så solklar. För att, jag kommer ihåg när de tog de där jävla pressbilderna. Och så kom det kom DMs på DMs på DMs. Det skulle liksom ge en review på liksom så här. Men vad tycker du om när jag håller apelsinen så här? Eller vadå, hon skickade till dig? Ja, till mig. Ja, exakt. Då är det inte så solklart för alla andra. Hon skickade ju inte det till mig. Nej, men, nej. Och det är väl ditt fel då att du inte har så bra connection med svenska YouTubers. Att du sitter i ditt egna lilla hörn och surar liksom. Buttrar och surar? Det gör inte alls i något hörn. Ja. Men det är ju 1-0. Det är 1-0. Fan, det är solklart, det är klart direkt. Ska man behöva säga sitt namn innan man säger namnet? Okej, sitt namn innan. Okej. Absolut. Så först Hampus och sen Kejo. Absolut. Hej, Manfred! Lukas Simonsson. I en kvinnoklubb. Visst är det? Ja, men visst är det fan det. Eller? Men omgjord till en kvinna. Eller tänker jag helt fel nu? Nej, det var Carl Deman. Men det är ju rätt. Det var Carl Deman. Det är ju rätt kanal. Får jag rätt? Det är ett halvt poäng. Får jag ett halvt poäng? Nej. Nej. Fan vad elakt det vore av dem. Det är helt. Som att någon skulle köra dig och mig i någon quiz och sen så. Nej, det är samma jävla skit. Hampus och man. Varför blandar folk ihop oss? Ja, det är ju faktiskt en bra jävla fråga. Vi var precis på en liten resa nu med våra kompisar. Och Christian och Anna och Kristina. Och så, de säger ju fel hela tiden. Jag fattar att vi båda ser ut som Kalles Kaviar. Men vad fan. Någon skillnad måste vi ha. Det är ju ganska olika, du har ju skägg. Ja. Du har gröna ögon. Har jag? Nej, de är väl blå. Alltså, va? Nej, du har gröna ögon. Nej, jo, det är de inte alls. Jag har gröna ögon. Ja, jävlar. Mina är blå. Det ser som en mörk. Okej. Är du redo för en till här eller? Men vad fan, men gud. Fiskar. Vad fan, fiskar. Vad är det här för något? Men gud. Vad är det här? Nej, men det är fiskar. Det där är en haka. Nej, det är en hand. Vad är det här? Ja. Manfreds! Vem var först? Var jag först? Manfreds! Vem var först? Manfreds! Ta den du då. Vem nej, men det vill jag inte göra om jo, det inte är gör jag. Det. Jag tror vem tror att det är ganska tydligt nu vem det är. Alltså, vi sa det när man såg att det var Ben Mikkus. Nej, men du får den. För att när jag skrek mitt namn, då ville jag trycka på paus. Men sen millisekunden efteråt så såg jag att det var Ben Mikkus. Innan det så trodde jag det var... Ja, du hade fel. Alltså. Ja, jag hade fel först. Jag trodde det var... Konrad Ydhage. Ja, där har jag. Konrad. Titta vad bra koll jag har. Jag vet till och med vilka du tror att det är på bilderna. Ja. Så... Nej, men det är ju ett gäng mörkhåriga snubbar på YouTube. Och de klumpar jag ihop till en. Ja. Ja. Men det är väl så folk tänker med dig och mig liksom. Så vi får ju inte vara för bittra för det. Fast det räknas inte. Blond people have souls too. Det är grönt. Pausa! Okej, det är ett ljudklipp här alltså, som vi är beredda på det. Okej. Nej, men alltså, finns det svenska YouTubers? Alltså, ja, vi håller på. Therese går bra. Kommer du ihåg bloggen, svenska YouTubers? Den här skvallerbloggen. Just det. Den finns ju inte kvar. Ja, precis, just det. Vet du vem det är som gör den? Ida väl? Vem är det? Hette hon inte så? Jag vet, vadå? Hon var väl hemlig identitet? Hur kan du veta vem det är som hade bloggen? Ja, men alla visste väl vem som hade den där bloggen. Nej, men det var ju hemligt. Ja, det var hemligt. Precis som Flax var hemlig. Han var med i musikvideon till Jackson. Vilket också är så klart. Flax var den första... Det här är kanske fel... Jo. Flax var den första kreddiga YouTubern.
Ja, och det konstiga med det var att han var kreddig med att göra drama och nyhetsvideos. Ja, men det var coolt. Fast, ja. Men det var ju att det var en mystisk, mörk mansröst som kom där och var lite savage och sa sanningen. Alltså, det var ju också typ första gången man såg hans ansikte. Han hade gjort någon face reveal på Instagram. Ja. Men inte visat sitt klipp på YouTube eller sitt ansikte på YouTube eller någonting. Och sen så frågade jag, för jag skulle göra en musikvideo. Jag hade ingen budget, för att vi hade lagt all budget på den första som var tis. Mm. Den var ju så jävla dyr. Även om den såg ut precis som Baby med Justin Bieber. Men, och då skulle vi göra den andra. Och då så var det så här, de bara, men ta in lite folk du känner. Och jag var så här, aha. Vilka då? Varför fick inte jag fråga? Men jag frågade dig, det är klart som fan jag frågade dig. Om du fick frågade bara, du ja, det är klart jag gjorde. Varför sa jag frågan är väl mer varför du inte ville vara med. Men det var väl jättetydligt. Ja, kanske. Men Flax vill du ha med. Okej, vi kör nummer 4 här då. Han pussar. Hör du? Gollum? Nej, du. Det är skrattet. Vem gör så? Du? Anis. Fast det blir istället. Du menar att det är fel, Ara. Du menar att det är Anis skratt åt fel. Är du säker? Ja, för Anis skratt är ju. Om. Ha! Tvärtom blir ju... Aha! Ja, mitt namn är Anders och Mina! Varmt välkomna ska vi vara tillbaka till en ny... Fast det var ju inte ens skratt. Det var inte ens skratt. Det var hans sätt att prata som är såhär... Hej! Välkomna till en video! Men vad sjukt att du tog den. Menar du på riktigt att du inte har sett det här innan? Nej, jag har inte sett det innan. Men det finns inte så många att välja på idag. Vad fan? Nej, men jag tänkte inte... Alltså... Så har du hälften är döda. Ja men, alltså vårt gamla gang är ju typ döda. Vad har vi sagt om det där, Hampus? Vadå? Man gör inte så och säger gang. Varför då? Ja men det är coolt. Vi kommer gå under 100 000 prenumeranter igen. Tack förresten för 100 000 prenumeranter. Just det, bror. Ja, bror, det är så sjukt att vi på mindre än ett år gick över 100 000 prenumeranter. Ja men det är faktiskt inte sjukt. Det tyder ändå på att ja, men vi lever väl lite grann i alla fall. Att vi lever, ja. Ja. Ja, men en rullande talkshow lever. Ja, det lever. Ja. Gud, ja. Gud, ja. Gud, ja. Gud, ja. Det sjukaste vore ju om vi... Nej, det var en sjuk tanke. Vadå? Om vi inte skulle leva på grund av att bilen krockade någon gång. När vi spelade in. Om du skulle överleva och jag skulle dö, skulle du ändå göra ett avsnitt av det då? Ja, men jag skulle göra det till det sista. Du vet när man ser på såna här roliga klipp och så är de perfectly cut. Ja. Så det är precis efter smällen så här... Och så klipps det direkt efter. Så precis efter krocken. Så precis när det sker. Att man slipper se de blodiga köttbitarna som ligger i hela bilen och skakar. Ja, ja, det ska vara så här perfect, att det kommer vara kul. Ja. Så det blir så här, och så klipps det. Precis i smällen. Att jag dör. Alltså, du sa precis att det var... Finns det något bättre sätt att avsluta en historia än att dö? Än att göra en komisk perfect cut-video, menar du? Ja. Det är det bästa sättet att avsluta. Men vadå, ska vi ha en sån här jävla lång svartvit video där vi såhär, hej. Vadå vi? Du menar att du sitter och håller upp mitt döda huvud så säger, hej, nu vi slutar med kanalen nu. Va? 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 Ja, Hampus! Är det inte Daniel Norberg? Ja, det är klart att du har rätt. Ho, ha, ho, ha, ho. Det här är ju en gammal bild på honom dock. Ja, det var en gammal bild. Ja, men det här, så här ser han inte ut nu. Vadå, så ser han visst ut nu? Han har typ lite längre hår. Ja, exakt. Det var det jag inte tog det på. Ja, exakt därför. Men inte ens den här suddgrejen. Okej, lite blått, gult. Det här kan ju inte vara en människa som gömmer sig bakom. Beige. Det är ju iPhone-standard bakgrundsbild. Hampus! Vem då? Sampe, V2. Jag trodde du skulle ha fel. Ja, det trodde du va. Han har ett väldigt tydligt ansikte. Ja, det kan du inte säga, för du tog det ju precis innan det var helt... Ja, men du vet, när man är som mig och är människokännare och har liksom koll på... Men, ursäkta, du kan ju inte låtsas som att du faktiskt såg hans ansikte. Sampe vet var en sån som bara kom. Eller missade jag hans början? Jag missade också hans början. Plötsligt så var han liksom bäst och störst och alla tittade på honom. Mm. Och jag gick in på hans kanal igår senast och såg fan vad bra videos han gör. Ja. Jag har respekt för honom. Jag tycker han är en duktig youtuber. Han lägger mycket tid på sina klipp. Ja. Han har bra idéer. Mm. Och sen så gjorde jag en diss track på honom. Sampe vet vad jag menar, vem fan då? Never shown for is slut, vad kommer då? Du gjorde för fan en diss track på PewDiePie i samma låt. Så du ska ju liksom... Jobba korvbill, spela farmbill. Nu du dissar sill utan svar för Göteborg. Felix, Ulf, är det inte dags att lägga av? Såklart inget krav, men du gräver ju din grav. Det är Hampus diss track på PewDiePie. Alltså vilka jävla... Bars!
Vad är det här? En tiara. Oh, jag måste få den här poängen. En tiara, en tjej, det är en människa. När du driver, vad är det här? Det är en, jaha, Hampus. Manfred! Okej, säg då. Säg då. Jag vill ju vara snäll mot dig. Men du får inte, man får inte vara snäll. Nej, okej, Antonio Mandi. Ja, det är klart det är det. Har jag tappat det helt? Jag tror du bara är blind. Jag har pratat om det. Du måste använda dina glasögon. Jag tror det faktiskt handlar om det. Ja, det kan vara det. För det är ju suddigt för mig längre än vad det är suddigt för dig, får du tänka på. Just det, så är det. Ja, så är det faktiskt. För faktiskt. Jag har brytningsfel i ögonen. Hjärtekynd och Manfred, att... han har brytningsfel. Det här är min, nu tar jag. Manfred? Vänta. Jag tror jag vet om det här är. Vet du? Jag är nästan säker och det är så jävla sjukt. Vilken snygg människa, vem är det här? Vänta, va? Vänta, du får ju säga, du, din poäng, kör. Bianca Ingrosso. Ja, men det ser ut precis som Filip. Ja, exakt! Varför är de så jävla lika? Det är lika? Så sjukt, för det är lite för likt Filip. Men det är ju en kopia men... av Filip. Vad är det för dag idag? Är de ihop idag? Men fan, vad snygg hon var som kille dock. Ja, ja. Filip är ju dödsnygg. Han är ju precis. Det kan jag helt öppet och fint säga. Ja, öppet och fint. Öppet och fint. Ja, det var fint sagt faktiskt. Tack. Ska vi köra Winner Takes It All då? Vill du det? Mm. Du bestämmer. Jag tänker inte trä på nej, det här. Nej, vi kan. Vill du det så kör. Jag är helt på. Jag är helt på. Nej, men vad är det här? Ja, Manfred. Helvete! Jag har den. Fan, jag med. Det är Victor B. Ja, det eller är hur? Det. Vi ska kolla så att det faktiskt är det också. Det är Victor B. Det är helt sjukt som jag. Nej, det är det ju inte. Hampus! Hampus! Emil B! Du driver med så får man inte göra! Nej! Så får man inte göra! Nej! Nej, du skojar! Tack så mycket för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Stort tack till 100 000 prenumeranter. Skriv någon fin kommentar. God morgon! Välkommen tillbaka till skolan snart. Vi ses nästa vecka. Hej då! Är det våra nya till kompis? Hjälp! Varför skulle de låta som Jesus? Nej! Hampus! Ja.